Hej! Kul. Men i alla fall, jag ska köra lira lite fotboll idag. Lite crossball och lite sånt. Nu kör vi. Alltså, det ser ju faktiskt ut som det skulle kunna börja regna. Om man kollar uppe. Där uppe på himlen, vänta. Kolla himlen här uppe. Så gud, det är helt sjukt. Och sen är det typ påskvärme. Kvavt och sånt. Det är fett jobbigt. Så ser man min cykel där borta. Sådär, då ser det någorlunda bra ut. Jag har ju en bra fokus. Men det är ju för att det är fokus på mål. Så ja. Då kör vi första här då. Kom igen, nu ska vi lycka till. Nej, det var inte så bra. Kom igen, andra försöker. Nej. Nummer tre. Nummer tredje försök. Bra svenskt där, Leo. Där satt fin. Mitt i krysset. Mitt i ribban. Vi tar en replay på den. Så, visst var den fin? Man är ju lite vig. Fjärde försök. Det var fågelskit på ribban. Det här är femte försöket. Det är mitt sjätte försök. Det där var nära. Nummer 7. Jag är så nära. Det här är försök nummer 8. Jag tror det. Så där man gör. Skulle gjort som Ronaldinho. Skjuter på ribban och sen tillbaka. Ja, försök nummer 9. Näst sista. Det där var closest can get. My good English. Nummer 10. Och sista försöket. Kom igen, Leo. Han sätter du. Så det är 2 av 10. Det där var nära. Det var allt för den här videon. Hoppas vi syns nästa. Så får du ha det bra. Hej då.